På onsdagskvällen begav sig många hockeysugna SSK-supportrar till Scania-rinken för att kicka igång säsongen 2017-2018 med traditionsenlig ispremiär. Och i arenan låg en spänd förväntan i luften och många passade på att boka säsongskort. Mats Bernhem, klubbdirektör. Mindre än en timme kvar till säsongen 2017-2018 kickar igång med första ispasset här. Hur känns det? Ja, men det är ju fantastiskt roligt att säsongen äntligen drar igång. Så att jag är full med tillförsikt och känns jättekul. Ja, då har vi ordföranden här i full färd med att dela ut glass. Välkommen. Ja, men tack. Några minuter kvar till säsongen drar igång. Hur känns det? Ja, men det är alltid lite pirrigt, men det har ju varit så otroligt mycket förberedelser och förväntningarna ligger i luften och det gör det även på mig. Och vad tror du? Hur känns det inför säsongen? Jag tycker att det är väldigt mycket positiva vibbar i luften, är det inte så? Jag tycker att det känns så skönt med hela den här berättelsen så vi ändå försöker sätta målet om SHL men ändå få med hela basen och grunden. Vi är ju liksom en bred förening och att få fortsätta med det här att knyta upp barn, ungdomar, juniorer till ett A-lag och det är precis där vi befinner oss just nu. Och förväntningarna på kvällen? Det blir ju spännande för att se hur kommer laget se ut fullt ut. Allt är ju inte på plats, men ikväll så får vi veta. Mats Pernhem passade även på att hälsa alla välkomna till säsongen på isen. Innan det var dags för presentation av juniorlag och slutligen A-laget. Där det bröt ut stort jubel när hemvändande Niklas Grossman presenterades som en överraskning. Uppvuxen i Vagnhärad, moderklubb Gnesta, men fostrad i SSKs J20-lag. Efter en A-lagssäsong flyttade han till Nordamerika 2005. Där han har gjort 592 NHL-matcher för klubbar som Dallas Stars och Philadelphia Flyers. VM-silver och VM-brons för Tre Kronor. Nu med ett färskt treårskontrakt med Södertälje Sportklubb. Välkommen tillbaka hem till Scania-rinken. Nummer 8, Niklas Grossman! Och efter träningspasset var avklarat med två mål och strafftävling väntade autografskrivning. Här har vi några som väntar på autografer. Vad heter ni? Axel heter jag. Leo. Och vad säger du om första ispasset här? Ja, det är ju magiskt som varje år. Vad tycker du, Leo? Jag tycker att SSK har varit ganska bra. Vad säger ni om Grossman-surprisen? Ja, det är stort. Det är stort. Det är bra att han kommer hit. Kan behövas lite rutin i backlinjen. Och Leo, vad tror du om säsongen nu? Nej, jag vet inte ens hur det kommer bli. Tror du SSK kommer vinna många matcher? Ja, jag hoppas det.